Kristoffer Andler har över 1 miljon i marker efter dag 4 i WSOP. Har du några kommentarer om dagen? Ja, det har varit en jätteskön dag, verkligen. Dagen har flyttat på jättebra hela vägen. Börja med att ta några fina potter direkt och sen därifrån så har det varit några småänder hit och dit och plockat hem mycket småpotter och sådär. Det känns jättebra nu och god känsla inför imorgon och vi får lite extra sömn i natt så det känns bra. Nu är du nästan garanterat 40 000 dollar. Hur känns pengarna vid det här läget? Det känns helt underbart givetvis. Det är ju den roligaste turneringen per år och man är här och i pengarna, man har bra stack och det är bara underbart. Man vill aldrig att det ska ta slut. Hoppas att det inte gör det heller. Nej, det hoppas jag verkligen. Okej, lycka till imorgon. Tack så mycket.